ta dem. Vad gör du, Stefan? Ja, nu börjar vi med hyppriggarna här och fyra. Jag lägger ner... Jag lägger ner nu. Så jag lägger ner dem på 10-15 meter till början med, tror jag. Hur många spö har vi här nu? Ja, 10 spön ska vi ha nu. 10 spö. Det är lite för dåligt idag, men... jag får nöja sig lite idag. Det är för få spön. Ja, det är lite. Har du några förväntningar? Ja, det är ändå i huvudet här. Det vann. Det vann, det är det. Ja, det är det. Från nederlagen. Ja, det får va? Men du, nej. Skriv lite Lasse ut igen nu. Oj, vad var det för det? Fan, man vill ha på fluga. Ja, men vilka vill Lasse nu? Vi kan svara på den sidan. Jag har inte lagt in något än. Men du kan hålla den nu med utsikt. Här kommer något. Ja. Är det blänket? Precis, se vad styr och vilka det är. Så. Ja. Sen var det fin är den. Ja, vad lång är den? Örgen ser bara 50. Tror jag det. Nej, han är nog för 10. Lite mör. Lite utlek. Det är ju fiskvägen och alla står här. Det är ju himla. Vad ser Lars? Den är rätt mör. Ja, det är. Den tar vi inte sån va? Tycker det. Ja, det får du får ta vad du vill alltså. Du får det. Det är grov sjö. Ja, jag har sett den. Specialare! Den gröna? Ja, det är gröna. Ja. Där kom den. Ja. Den var inte. Den är fin. Ja. Nej.